Nya Espas främre takfönster, vindruta och sidofönster bildar en panoramavy för föraren bestående av fyra glassektioner. Det här ger föraren och passagerarna på andra raden bättre sikt. Instrumentpanelen har en inställningsbar TFT-skärm och en siktindikator beroende på version. Mittkonsolen går tvärs igenom passagerarutrymmet som en bro. Konsolen rymmer en stor skärm med stående format på 8,7 tum samt växelspaken. Den omgivande belysningen går att anpassa efter valt körläge. Nya Renault Espace erbjuder framstolar med hög komfort, med skålad sits och stora nackskydd. Beroende på version går det att justera stolarna manuellt. Stolarna manuellt eller elektriskt med hjälp av reglage på sidan av stolen. En knapp på stolen öppnar direkt stolmenyn på multifunktionsdisplayen. De uppvärmda stolarna aktiveras med hjälp av knappar på mittkonsolen. När tändningen är på trycker du på knappen för stolen du vill värma upp. Indikeringen i knappen tänds. Höj temperaturen genom att trycka en gång till. Stäng av värmen genom att trycka en tredje gång. Värmen regleras automatiskt och stängs av om det är nödvändigt. Massagefunktionen går att justera via multifunktionsdisplayen. Välj förarstolen eller passagerarstolen, ange typ av massage, intensitet och hastighet. Både föraren och passageraren har glädje av funktionen som gör det enkelt att stiga in i och ut ur bilen. Stolen flyttas automatiskt bakåt när personen stiger ur bilen. Och stolen ställs tillbaka i rätt position vid en tryckning på startknappen. Föraren kan ställa in passagerarstolen med hjälp av knappar på sin egen stol. Det är en typ av underlättande servicefunktion. Funktionen går att aktivera från multifunktionsdisplayen. Framstolarnas och ytterbackspeglarnas positioner går att spara. Slå på tändningen och ställ in stolen först. Lägg sedan i D för att ställa in ytterbackspeglarna för körning framåt. Därefter lägg i R för att ställa in ytterbackspeglarna för backning. Därefter väljs spara på multifunktionsdisplayen för att lagra inställningarna. Det går att spara upp till 6 inställningar. Det går bara att hämta de lagrade positionerna för framstolarna när bilen står still. Rattens höjdinställning gör det enkelt för föraren att hitta en bekväm körställning. Den automatiska avbländsbara innerbackspegeln har inbyggda varningslampor för bilbältet fram och urkoppling av krockkudden på passagerarsidan fram. Kontrollerna för bläddring i menyerna till radion och navigeringssystemet finns på ratten.